Hej och välkomna till en ny video från Spela med mig leksakskanalen. Och i dagens video så har jag ett litet experiment som vi ska göra. Vi har den här antistressbananen som ni säkert känner igen från en tidigare video. Jag gjorde en video när jag visade upp den här, när vi hade införskaffat den. Och nu är jag och flera av mina vänner oerhört nyfikna på vad som är inuti. Så i dagens video så tänkte vi att vi ska klippa upp den här bananen för att se vad det är för material inuti. Som ni ser så går det att dra i den här väldigt mycket. Den är liksom väldigt, väldigt töjbar och det går att klämma på den. Och ja, jag bara har ingen aning vad det kan vara i och jag vill verkligen, verkligen veta. Så det ska vi ta reda på nu. Så jag har en kniv här till min hjälp och jag tänkte snitta upp här på längden så att vi får en ordentlig titt på hur det ser ut inuti. Det var till och med lite svårt att skära i det här materialet för att det är så himla segt och töjbart. Jag ska se om jag kan få upp ett snitt här. Ett litet hål har det blivit i alla fall. Vad är det här för någonting? Jag ska försöka att skära upp lite längre så att jag kan se ordentligt vad det är i. Nu ska vi se, vad är det här för någonting? Jag har ingen aning om vad det är för någonting, jag har aldrig sett något liknande. Det känns lite som sand. Alltså jag fattar ju att det inte är sand, men det kanske är något material som är gjort med sand eller någonting. För det är liksom små korn. Nu har jag lyckats skära upp hela, så nu kan jag ta ut allting och kolla ordentligt. Som sagt, det känns som sand eller som någon slags massa eller pasta som är gjord av sand. Och någonting annat förstås. Nu ska försöka ta loss en liten bit och undersöka det noggrannare. Ja, det känns som små sandkorn som ni ser och det går liksom att dra loss små bitar väldigt lätt och trycka ihop det igen. Jag är faktiskt glad att vi öppnade den här, för det här var helt oväntat. Jag hade verkligen väntat mig att det skulle vara någonting helt annat inuti. Ja, det här experimentet var definitivt värt det i alla fall. Nu fick vi veta hur det ser ut inuti. Vi har undrat allihopa här. Okej, jag ska ropa på min kollega. Hon har undrat mer än någon annan vad som var i. Så jag ska ropa hit henne så att hon får också kolla på det här. Och känna efter och se om hon kan försöka lista ut vad det här kan vara för något material. Hon känner också på det och säger precis samma sak som jag, att det känns som att det är gjort av sand. Om man kollar på det så ser det faktiskt ut som riktigt bananfruktkött, fast inte så gult. Men som sagt, själva konsistensen är inte alls som banan. Min kollega vill att vi ska trycka ner materialet igen och försöka limma igen öppningen så att vi kan leka med den precis som vi gjorde från början. Och vem vet, det kanske vi kan. Men hur som helst, jag tycker verkligen att det var värt det här experimentet. Nu fick vi äntligen reda på svaret på gåtan vad som är i den här bananen. Om ni har någon aning vad det här är för material eller vad det är gjort av, så får ni jättegärna skriva det i kommentarerna, för jag är jättenyfiken. Och så får vi se längre fram om vi kanske limmar ihop den här så att den blir hel igen. Tack så mycket för att ni kollade och ge mig gärna en tummen upp och prenumerera på vår kanal så får ni se nya videos så fort de kommer upp.